เฮลแลสวัสดีค่ะวันนี้ก็เป็นเดีลยวนี้ก็เป็นเทปแรกเลยนะคะที่จะมาแนะนํานะคะน้องมิลินแล้วก็น้องมาตินนะคะวันนี้เราก็จะมาเข้ากับรายการอีอเมจอ์อีโอกับพิมินเดี๋ยวก่อนนะลูกวันนี้นะคะพี่มิลินก็จะมาสาธิตให้ดูนะคะว่าการวาดลูกลูกอะไรคะวิคกี้บิลเดาซมดูวิธีแต่ก่ะ ทันนี่นอนนีนค่ะเดี๋ยวเราก็มาดูนะคะว่าน้องมิลินกับพี่มิลินเนี่ยจะวาดรูปยังไงววีมน <we> มีน้ดะนี have ่วีมาแดนวีปลบาตัวสิลแล้วน <bell. S 1> ี <ol>. <have> ่อะไรลูกว <Home S 2> <have> ีไปให้ไปเปนแผนนูร e แผนนสมม่นสสมเล a n välja p มิสัมล้ั้รอบ้าะ็นก่ยนเป็นโอเคเริ่มเลยค่ะนชอรี่นชอรี่มนินอธิบายิลูกมันเป็นรูปอะไรมั่งดูิโอ้โหมนินต้องพูดด้วยนะคะ Först ögon. Först ögon. Mm. Och sen vi ska göra munnen. Wow. Och sen en näsa. En, en mm. Och sen vi måste ha huvudet. Ja. Och sen ja. öronen. Mm. Och sen vi måste ha en till öron. Oh, wow. Uh, sen måste vi ha en så här. Mm. Wow, vad fin du blir! Wow. Mm. Och en så. Ja, Och en sån. Mm. Nu ska vi göra sån här man hör. Mm. Där. Fela. Sen nu ska vi göra en en sån. Mm. Och alla, alla, en sån. Det är trott. det kropp? kroppen? Mm. Så. Ja. Och sen vi måste ha... hara sån. Armen. Inte sån Armen. Sån. Och en som moröten. Wow! Oh. Och sen så... så. Så. Mm. Mm. Och sen måste vi göra S skor. Wow, coolie. Och sen måste vi göra en så de kan hålla. Mm. Och sen edströjor. Ja, oh, för det är kallt ute. Mm. Och sen måste vi ha har... Sen vi vi så här. Oh, du gjort. Och sen, vi måste ha så här. Vad är det där för nånting? Håret. Nej, det är inga hår. Det är bara, det är bara hans öron som är i mm. Ja! Vad fint. Okej. Okay. Nu no, är typ. det har gått två minuter. Så, färdigt! Ja! Och sen måste vi rita fort. Mm. Rita fort. Och du får förbereda så fint Vi måste förbereda så fint. Fin. Fin. Oh, ja, ja. Och sen måste vi ha morötter som är um, såna här. Morötter måste bli så här. Så. En gammal morot Och sen måste man ha.. ha.. öron som är rosa. Oh, fint. Så här blir en kniv.

Mm. Yeah. så här. Färdigt! Ja! Kan du visa så här? så Det är mjöl. Säg la la, kaffemelin. Nej mamma, man gör inte så om man visar movie. Oh, Wow vad fin. Vad heter han? E nee, mamma, den får inte hitta ha, mig, någonting. Okej, tack. Jättegullig, säg bra. Ka tack femmelin. Tack. ดูเซร็จแ uh, ้วคุยเซียนอนสตรัคลิปเด็ดเจอกันใหม่นะคะย่าสวัสดีค่ะแม่คุณสวัสดีค่ะไหนทำมือไงย่า